till med det finns uppe nu. Från upptaget i fredags och basens upptag är att checka ner 13 kämmer på 90 sekunder. Jag har på att spela Zebra. Så ska jag backa. Stanna. Bra, duktig. Backa. Backa. Bra. Zebra. Andra. Bra, andra. Bra!
Det är bra. Duktig du är. Och du kan bra.